Kära djurgårdare, jag är här att presentera årets lag och vi kommer att börja med vår tränare, head coach Stefan Bergman och Jon Jonsson, en av våra huvudspelare i år. Så Jon, hur känns det här att vara tillbaka in i Brännkökallningen? Väldigt kul faktiskt. Jag var här med Stockholm Eagles för 2 år sedan och vi lyckades vinna hela basketettan för att kliva upp i ligan. Så det känns jätteskönt att vara tillbaka här faktiskt. Samt att se nya spelare, samt gamla spelare från Eagles. Så jag känner mig redan trygg och jag tror det kommer bli ett härligt år. Vad tycker du om året som kommer? Kommer det vara intressant? Kommer vi vinna? Ja, alltså nu har jag pratat med en del vänner som var med i och tog upp central ur 2:an till 1:an. Och jag tror det kommer bli en bra säsong på så sätt att man bygger ett lag. Jag hoppas på att vi bevarar det lag vi har nu som det här året som kommer. För att sedan bygga till att gå upp ur 1:an på en gång. Och gå upp i ligan. Jag tror att det inte kommer bli något problem här i 2:an. Jag måste säga en sak som hände på vår sida, vet du, när det gäller våra Djurgårdsfans, alla ni som följer det här. När vi satte upp Jon Jonssons bild på vår sida så hade vi 1600 ingångar inom 5 minuter. Och det är ett rekord tror jag, än så länge på vår sida. Men nu vill jag fortsätta över till vår tränare, Stefan Bergman. Vad tycker du Stefan? Hur ser det ut? Det ser spännande ut och det ser verkligen bra ut. Pusselbit efter pusselbit kommer på plats och vi kommer få ett bra lag och det blir en rolig säsong. Och vad tycker du, hur kommer det se ut när vi spelar mot AIK då, som är vår huvudmotståndare i år? Det kommer bli kul. Derby, Stockholms derby. Jag tror att det är otroligt bra för Stockholms basket. Och vi räknar med mycket Djurgårdsfans här i hallen och det kommer bli bra matcher. Tuffa matcher, men jag tror att vi är favoriter i de matcherna. En till fråga då när det gäller just basketen när du nämnde Stockholm. Vad tycker du just om den här satsningen som AIK, Djurgården och Hammarby gör för Stockholm när det gäller basketen? Tycker du det är en bra grej? Absolut. Det här är det bästa som har hänt Stockholms basketen på många år. Och det finns inget riktigt lag nu i Stockholm utan nu kommer vi alla tre samtidigt och det kommer vara en tuff konkurrens. Och framförallt så kommer vi ha massa fans och fansen kommer bidra till att basketen lyfts i Stockholm och i Sverige. Så det här är riktigt bra. Ja, det låter väldigt, väldigt bra. Alla fanser som ni vet, vi spelar första matchen den 20 september. Då är ni alla välkomna här klockan 19:00 i Brännkökehallen. Och jag tror att ni kommer bli väldigt förvånade när ni ser årets lag. Välkomna!